Vi har antagit uppdraget att skapa en e-bil som kan drivas utan dyra och tunga batterier. Uppdraget är antaget från Siemens AB. Och Siemens har tagit fram en lösning som gör det möjligt för lastbilar att drivas på el under vissa körsträckor. Och då behöver ju lastbilen inte drivas med tunga och dyra batterier. Och vi ska göra det här då för elbilar istället. Vårt uppdrag är då, hur kan personbilar drivas av el utan att behöva stora tunga batterier? Några av behoven som vi har funderat på under uppgiftens gång är, hur kan elen göras tillgänglig vid vägen och hur överförs den till bilen? Hur kan vi göra det säkert för människor och djur att vistas i närheten av elen? Hur ska bilen kunna väja för hinder på vägbanan? Och lösningen måste också fungera i alla väder och klimat. Och vår lösning är då denna, propellrar. Ja, och funktionen är att propellrarna ska sättas in i bakom kylargrillen och generera ström när bilen bromsar. När man trampar ner bromspedalen kopplas en spärr som säkrar på propellrarna under färd ifrån, så att fartvinden genererar ström till batteriet och bilen bromsar snabbare. Lösningen förutsätter att bilen har ett litet batteri som kan laddas upp. Det ska även finnas en funktion, en knapp, som kan kopplas ifrån spärren då propellrarna när bilen står stilla. Då kan man utnyttja vinden utomhus, medan propellrarna är barnsäkra om bilen står i garaget och barnet skulle få för sig att springa i kylargrillen. En backup som kan göra är en vev, så startbatteriet kan laddas upp per hand. Veven kan sitta på insidan av bilen så att man inte behöver ge sig ut i vind och väder. En solcell på taket av bilen kan också ladda upp batteriet, användbart, särskilt i varmare länder. Bilen ska ha ett uttag så batteriet kan laddas upp vid elstationer och vanliga 230 volts uttag. Tanken är att bilen också ska ha en liten bränsletank som ska finnas om propellrarna skulle sluta fungera eller om bilen behöver mer energi, till exempel vid uppförsbacke när farten sänks eller vid långa färdsträckor. Propellerbilen är en lösning ämnad mer för stadstrafik då man bromsar mer. Propellrarna är gjorda av metall, vilken kan vara återvunnen och det är därför bra för miljön. Eftersom propellerna sitter bakom kylargrillen stör de inte heller bilens utseende. Propellerbladen ska sitta 3 och 3 i två lager, som visas här, för att ge störst möjlig energiutvinning. Det kan enkelt slutas i former på fabrik. Eftersom propellerna är en specialanordning som måste kopplas ihop med bilens motor kommer denna också att säljas tillsammans med bilen och ska därför säljas i bilaffär. Men propellermotorn kan också vara tillgänglig som motor endast, så att den ska också säljas hos bilmekaniker. Vi tycker att tv-reklam är ett bra sätt att marknadsföra vår idé, då man då också har möjlighet att förklara hur den fungerar och fördelarna med den.